Tjena på er! Svi från mig här. Jag är ute och kollar till fårhägnet här på fårbetet. Jag har ett par får som har gått ut och kommit hem. Så jag fick köra ut. Min stora fråga är ju varför de går ut. För som ni ser, det här går ju upp till knäna på mig. Ja, det ser ni på traktordäcken också. Det är ju jättemycket för de här. Grejen är att få äter väl inte riktigt det här höga. Men vi ska ju släppa ut lite nöt här också, tänkte vi. Som ska hjälpa till att avlasta det här betet. Det är ju, vad är det, 250 hektar kanske. Så att de här tackorna som kom hem nu, det är ju sådana vi precis har skilt av bagglammen ifrån. Så det är väl lite därför också de vill hem till sina lamm. Undrar vad de är. Så att nu håller jag på att titta över här. Det kom hem 4 stycken idag. Så att jag ska titta över här innan jag släpper ut dem igen här. För det är ju dumt att släppa ut dem och så kommer de tillbaka direkt igen. Så jag ska köra vidare här längs det. Jag har haft actionkameran på skallen här nu när jag har gått. Så jag klipper väl in det lite här. Som ni ser här. Det här är ju vällemossen då. Och som ni ser här, det är vass i princip allting här. Från och med nu. Bakom mig är det ju mycket gräs. Och sen är det mer allvaraktigt där bort. Men det är fortfarande obegripligt att de inte vill stanna kvar när de har det här. De ska gå in på de avslagna vallarna och sånt här istället. Helt obegripligt. Ja, men jag ska rulla vidare genom vassen här bortåt och se den sista sträckan. Så har vi ju vårt bete vid Ungenstallet bara precis där borta. Jag vet inte om ni ser den stenmuren långt där borta. Ja, ni ser där skogen är i alla fall. Det kanske är svårt att se det, men det är där träden är där borta. Där går en tvärmur. Och på andra sidan är vårt bete vi har nedanför Ungenstallet där. Och just nu är det ju tillstängt. Ja, det är inte där vi öppnar i alla fall, men det är tillstängt som vi inte ska kunna gå in på det betet. Så att där har jag fått vår lager i igår. Jag och mamma var ner och fixade upp ett par hål där. Så nu ska jag kolla över den här biten. Men jag sätter på mig kameran på skallen igen och fortsätter en stund till här. Så kommer jag tillbaka lite senare, hörni.
Nej, jag igen. Jag tror jag kan ha hittat ett hål här. Det här ser ju lite ut att hänga lite i luften. Och det är ju inte så mycket jag kan göra åt det här faktiskt. Med de redskapen som jag har just nu. Och motorsågen är inlämnad på service. Den är väl färdig imorgon så jag har förstått det. Så då kanske det här går att ordna då, men det är ju... Ni vet, det spänner rätt så bra här. Men det är ju klart när det är trä som har tratt med sig med roten så. Så det är inte så fint. Får vi försöka göra någonting åt under morgondagen. Ja, det är underligt att de går ut här. Nu är det en liten bit kvar sen. Är vi alltså, uppe, det ska tydligen ha varit maratonlånga för han. sen är vi uppe vid stenmuren där mot Unghusstallet så att säga. Eller betet nedanför Unghusstallet. Unghusstallet ligger precis rätt över in här. Det är skjutbanor emellan här. Det är därför det sitter ett vitt band inne i skogen. Jag vet inte om ni såg det där. Men det är ju en sån här skyddszon. Här ser ju hängnet väldigt bra ut där inne. Kanske inte ni såg in där, men det såg bra ut. Jag har inte sett några få nu. Förhoppningsvis går de kvar längre där nere. Den är öppen plan där nere. Där jag släppte av dem. När vi körde ut dem. Där det är väldigt grönt. Ska vi se. Ja, här inne är hängnet fortfarande bra. Och där inne kanske ni ser det vita bandet också. Och här borta ser ni förstängsel igen där kanske. Det är där borta vi har lagat här igår, jag och mamma. Ja. Nu ska vi se. Och här går det som en djup kanal, jag vill inte jag köra ner. När vi backar tillbaka, svänger runt. Jag undrar för jag kan ta mig ut där borta. Det ser ut att vara ett öppet hål lite längre ner där. Och jag skulle kunna köra det hållet tillbaka. Har det inte några djupa kanaler mitt på någonstans? Se. Man tar det lite försiktigt här. Om det är några djupa hål någonstans. Ja, ni kanske ser där borta att vi har satt upp lite grindar emot stängslet där. Ja, det var svårt att se. Men vi har lagat stängslet med lite grindar där det var lite hål. Och här borta kan de rulla över stenmuren så jag fortsätter in här. Jag tror att de går där nedanför där. Ja, hörni. Jag fortsätter på egen hand här nu. Men ni får ju som vanligt prenumerera
om ni inte gör det. Det är alltid roligt. Och gillar ni videon så ge en tumme upp. Det är ju motivation och så. Nu är det ju ett tag så jag la upp en video. Det är väl en vecka sedan senaste video. Men jag är inte den där som vill ha ett schema liksom. Utan jag lägger upp lite när jag känner för att när jag har gjort någonting. Och inte försöka få det så himla enformigt. Visst, när vi hackar och pressar huset så lägger jag upp varje dag. Och det kanske blir lite enformigt, men jag försöker ju bara lägga upp när jag gör någonting som jag tycker är vettigt att visa på YouTube. Så att det... Nej, och sen får ni ju gärna dela videon om ni känner för det. Och är det någonting ni undrar eller så skicka iväg en kommentar. Försöker jag svara så fort som möjligt, hörni. Nu ska jag fortsätta hemåt här. Den är 7. Så hörs vi nästa gång, hörni. Hej!